Mad Men är en amerikansk dramaserie om reklamvärlden i 1960-talets USA. Serien handlar om drivna människor som gör allt för att sälja. Den handlar om statusjakt, begär, makt och könsskillnader. Mad Men är både prisbelönad och kritikerrosad. Men det är inte långt kvar till serien är slut. Säsong 6 är avslutad och säsong 7 kommer att vara den sista, enligt seriens skapare Matthew Weiner. Snart får vi äntligen veta den mystiska Don Drapers slutliga öde. Slutet har dock funnits med ända från premiären, då 60-talet präglas av många samhällsförändringar som återspeglar sig i The Mad Men. Männens herravälde och sexistiska jargong i yrkeslivet är på väg mot sitt slut, om så i långsam takt. Rökning och alkoholism på kontoret är också på nedgång och upplevs allt mer som hälsoproblem. Kubakrisen och Sovjets kärnvapen föder i sin tur rädslan för att hela världen ska gå under och att livet hänger på en skör tråd. Existentialismens nyckelord, frihet, ansvar, val och ångest är användbara för att öppna upp Mad Mens mörka och komplexa djup under dess stiliga och påkostade yta. Serien präglas av den existentiella känslan av att vi lever i ständig osäkerhet i en till synes meningslös och absurd värld. Den präglas också av känslan att vi bara har oss själva att skylla till dagens slut. En viktig del av Mad Men är det studie av huvudkaraktären Don Drapers existentiella sökande efter lycka, mening och sig själv. Det finns ett flertal män, ofta män och inte sällan just Mad Men, som kan hjälpa oss att förstå Drapers sökande genom 60-talet. Samtidigt hjälper de oss att förstå vår egen sökande 2013. Den danska filosofen Søren Kierkegaard skriver i boken Antingen eller: min sorg är min riddarborg, som likt ett örnäste ligger högt uppe på bergens toppar mellan molnen. Ingen kan storma den. Från den flyger ner till verkligheten och griper mitt byte. Kierkegaards beskrivning för tankarna till den ryska författaren Fjodor Dostojevskis utstötta och sjuka människa i romanen En underjordisk dagbok. Där berättar han har isolerat sig och gått under jorden för att rikta pennudden mot en värld som han vägrar att inordna sig i. Han är både egenkär och ser sig själv som en usling. Men framförallt avskyr han människor omkring sig i sådan utsträckning att han måste skriva av sig. Han skriver: för dem var intelligens lika med gradbeteckningar. 16 år gamla pratade de redan om vad man bäst kunde göra karriär. Mycket av det här berodde förstås på dumhet och dåliga förebilder som omgett dem hela barndomen och vidare upp i åren. Moraliskt var de redan förstörda, hade blivit små monster. Även Don Draper instängd i sin sorg likt Kierkegaard. Han hyser inte lika stor avsky mot världen som Dostojevskis underjordiska dagbokskrivare. Men även Draper bär på en tyngd som ingen kan lyfta från hans axlar. Draper har ett flertal gemensamma drag med Kierkegaard, som brukar räknas som den första existentiella filosofen. Gemensamt har både Draper och Kierkegaard en allvarlig läggning, en problematisk fadersrelation, olika personligheter, problem med kvinnor och en längtan bort från kvävande normer. Trots det lever Draper, åtminstone i början av Mad Men, just det liv som Kierkegaard kanske avskyr mest. Det perfekta livet. Kierkegaard hånar människor som lever likt uppdragna klockor och tajmar allt efter samhällets förväntningar. Människor som lever likt Draper för att gifta sig, skaffa barn och göra karriär som alla andra. Människor som köper de rätta kläderna, bilen och tv:n. I ett kristet land går de i kyrkan. I ett kommunistiskt land går de till partimöten,
För det är vad som förväntas av mig. Den tyska filosofen Martin Heidegger talar om vikten av att vara autentisk. Att vara sann mot sig själv och stå för vad man tycker och tänker, snarare än att bara skapa ytliga relationer. Idag är det exempelvis frestande för fåfängen att hellre räkna antalet vänner på Facebook och skryta om sig själv hellre än att värdesätta äkta relationer. Den franska författaren Jean-Paul Sartre talar även han om autenticitet. Att inte frånkänna sig ansvaret för sina handlingar och skylla på omständigheterna. Sartre kallar detta att hysa und tro. Att leva i und tro är att förneka sin frihet och se sig själv som ett objekt utan valmöjligheter, snarare än som ett fritt subjekt. Don Draper är en mästare på att behålla sina relationer på ett ytligt plan och leva i und tro. Han är både känslokall och otrogen, kvinnojägare och alkoholist. Han har likt andra kända dons, den spanska munken Tirso de Molinas Don Juan och Mozarts Don Giovanni, en demonisk törst efter livet. Samtidigt är han arrogant och bryr sig mer om sin egen njutning än andras känslor. Han hittar lugnet i botten av flaskan. Det är Drapers sätt att lindra sin ångest. Han dränker sig i whisky och kvinnor. Enligt Kierkegaard kan ett sådant njutningslystet liv aldrig vara tillfredsställande. Ett liv som begränsas till att känna njutning och att slippa tristess är dömt att slutligen upprepa sig oändligt. Ännu ett glas, ännu ett sälj, ännu en kvinna, men likväl samma tumhet, törst och känsla av menlöshet. Draper sitter fast i en ond cirkel av kortvariga njutningar. Han mår dåligt för han äter sig mätt på godis. I Buddhas termer klänger Draper sig fast vid sitt ego och vägrar låta sig förändras. Han söker efter en fast punkt i ett flytande hav och är därför dömd att plågas. Den amerikanska författaren Bret Easton Ellis skriver om en ännu mer plågad människa än Draper i romanen American Psycho. Huvudkaraktären Patrick Bateman är välutbildad, intelligent och förmögen. Han lever drömlivet på Manhattan med en snygg kvinna, kropp och lägenhet. Men bakom sin perfekta fasad är han idel tumhet. Bateman lider av känslan att allting är förljuget och meningslöst. Han känner att andra skapar hans öde. Hans rörelser är konstruerade. Sex är matematik. Det finns något fundamentalt som saknas. Bateman säger, kärlek går inte att lita på. Yta, yta, yta var det enda någon fann mening i. Detta var civilisationen som jag såg den. Kolossal och trasig. I boken Fight Club av författaren Chuck Palahniuk och dess filmatisering av regissören David Fincher, båda från USA, uttrycks en liknande känsla av att allting är förljuget och att vi har blivit våra egna främlingar. Vi köper saker vi inte behöver, sägs det i Fight Club, med pengar vi inte har för att imponera på människor vi inte gillar. Det finns ofta ett glapp mellan ideal och verklighet. Självbilden skär sig med hur vi faktiskt lever. Vi upprörs av att barn arbetar hårt i fabriker och på gatan i Bangladesh istället för att gå i skolan. Men som konsumenter letar vi efter billiga kläder. Vi upprörs av undermåliga djurtransporter. Men som konsumenter letar vi efter billigt kött. Resultatet blir ofta att vi tummar på integriteten för att göra ett klipp. Först och främst är vi konsumenter och shopping är matematik. Vi har egentligen inget val när vi springer efter det lägsta priset. Vi har ingen frihet när företag väljer åt oss. Och utan valmöjligheter och frihet är vi objekt, inte fria subjekt. Därav känslan av att inte veta vem vi är.
Don Draper är vilsen. Sorgen är hans ribbaborg som ingen kan storma. Hur mycket njutning och status han än uppnår, så verkar inget kunna rädda honom från loket han bär. Slutet har funnits med ända från början i Mad Men. Draper får ständigt se hur förgängligt allt är. Varken hans förhållanden eller lycka består. Allt är på nedgång omkring honom. Bröderna Kennedy skjuts ihjäl såväl som Martin Luther King. Det enda som består är sorgen. Kierkegaard menar att det är lönlöst att försöka fly för tvivlan. Ett liv som ägnas åt att fly eller maskera sin förtvivlan är futtigt. Kierkegaard menar dock att vi kan välja förtvivlan. Om vi bättre förstår vad som orsakar vår melankoli och erkänner vår ångest, så kan vi forma ett mer transparent jag som är fritt från rädslor och saker vi ångrar. Det är hopplöst att försöka leva ett liv utan smärta, men vi kan i varje fall leva ett autentiskt liv. Hellre än att förkrossas av tomheten som vi försöker se bort från, men som ständigt gör sig påmind, kan vi se den i ögonen. Istället för att låtsas om att slutet inte kommer, kan vi bejaka förändringen. Istället för att klamra oss fast vid egot, så kan vi bli något mer om vi släpper taget. När vi idealiserar oss själva och ljuger för dem vi älskar, är det föga förvånande om vi en dag vaknar upp likt Don Draper och Franz Kafkas Gregor Samsa, förvandlade till ett enda stort kryp med ett hårt skal på ytan som driver oss till vansinne och rösten inuti om att vi en gång var människor.